Hej på er! Hej, hej! Ja, nu har mannen och jag här klätt upp oss lite grann i 70-talskläder. Mm. Mm. Och det är så att vi tänker spela en låt för er. Vi har ett program som handlar om Stefan Demert och Jaja Sundström. Jajamän! Och vi skulle ha haft en liten turné. Mars, april, maj. Men det blev inte av. Gissa varför? Mm. Så sorgligt och tråkigt. Men vi vill i alla fall, vi måste ju hålla igång. Så vi tänkte det att vi spelar för er här. Även nu att vi inte har någon publik så är det några kanske som lyssnar. Och vi ska ta en låt som Stefan skrev på 70-talet. Och som låg på Svensktoppen flera veckor. Så att jag tror att många av er känner igen den. Och den handlar om en mycket speciell kvinna. Det var någon som skrev någonting. Yes. Det var ändå rätt bra.